309 eller 5108 titta. En på seligaren röd. 6 gula och 2 blå godispengar. Så har vi total. Har vi 1, 6 och 2. Så har vi 9 stycken då. Du skulle ta en godispeng från utan att titta. Så var sannolikheten att det är blå. 2 blå. Det finns 2 stycken av 9. Det. En gul eller blå. En gul. Eller blå. Det menar de att ni ska titta på gul och blå. Hur många stycken är det? Det är 8 av 9. C. Inte är gul. Inte gul. Så inte gul. Vad är det? Gul är 6, så det måste vara 3 niondelar. Eller en tredjedel.